Anna, förstår jag din film om jag går lite närmare när han håller på sådär? Nej. Fast nu tänker jag inte gå närmare för nu tänker han spotta. Nu blir det lite fart. Vilket jävla håll vill han? Gott! Skål! Njam, njam. Åh, vad skönt! Fortsätt du! En värmebölja drar in över nordvästra Skåne. Åh, jävlar! Det var väl lite också det som var meningen. Gick det inte som du ville? Regnar det? Nej men du, spotta lite mindre!